Hej och välkomna till Fredagsbitn! Hej! Hej! Nej, du hade ju inga vispar idag. Nej, men jag har slips. Ja, fin slips. Ja, han säljer dem. Har du iskroppar? Nej, det är min Liverpool. Nej. Telefon. Liverpool. Gud, jag såg, vad heter han? Atkins. Mr. Bean. Ron Atkins. Han stod och fladdrade och hade sig och gjorde en massa konstiga, roliga grejer. Då pratade han om Liverpool. Det var roligt. Det ligger söder om Seekness. Ja. Wow. Det var bra. Det var bra. Ja, vi sätter igång. Jörgen ska ha möte. Vi ska bjuda på en bit. Hej baby. Bruce Channel. Yes. Channel 1. Hans hand också. Slipsen, jag är inte van med sån. Ja, men ta vara av dig slipsen. Ja, jag lovar. Det är bara... Tolvstängar till salu. Ja. Låter kanon. Slips till salu. Ja, ni hörde hur det lät. Puss och kram. Hej då.